Julius Lindberg och GAIS leder. Ja, Joelsson inte långt borta. Nej, jag tror till och med att han kan vara på den där. Det räcker såklart inte en iskallt slagen straff. Får man nu ändå säga. Han, vi har pratat mycket om honom. Vi kan fortsätta prata om honom. Vilket självförtroende. Dels att sätta en straff i sånt här läge. Men också sätta den där uppe där han sätter den. Ja, vi ser också att fingertopparna är på den. Men det räcker inte. Bra fart i den också. Efter den situationen och undan sen i nästa skede. Aqua. Ska vända lite med Alexandersson och håller på att ta sig in. Gör det också. Kommer till det här läget och går ut av där. Mål! Nollan är sprucken för Helsingborg den här säsongen. Och det är en soloprestation av Benjamin Aqua. Verkligen, jag tror nästan det blev någon dragning för mycket. Där ser vi Alhon som inte vågar gå. Men då gör han den dragningen också och skjuter. Han är nästan mellan och bredvid. Snabbt slagen här. Gigovic. Den är fin den. Och där sitter den! Och där är Morsin! När HIF har vänt på den här matchen.